normalt. Justera bandet för att hålla masken på plats och ta först på er egen mask. Hjälp den för andra. Flyttvätten finns under er stol. Dra västen över huvudet. Använd munstyckena om det blir nödvändigt. Lampan tänds till vatten. No problem. Thank you very much. You're welcome. Have a nice day now. Thank you. Side. Oh. Yeah.